Så där, jag har tjuvstartat lite grann innan jag startade inspelningen. Jag tog och markerade de här fyra hörnen i ett koordinatsystem och så drog jag linjer så att jag visste vilka sidlängder som hörde ihop. Och Ska man lösa den här uppgiften på ett bra sätt så skulle jag definitivt rekommendera att skriva på samma sätt, alltså rita en figur. för Annars blir det jättesvårt. den här. Så nu ska jag då titta på sidlängderna, alltså den här längden, den där längden, den längden och den längden och se om de är lika långa. Och här kan jag antingen använda mig av avståndsformeln eller så kan jag teckna rätvinkliga trianglar på det där sättet. För den här längden då det är det samma som hypotenusan i den här rätvinkliga triangeln. Och det är ju egentligen det som är då avståndsformeln. Men i det här fallet då så tänker jag att vi använder oss av den här avståndsformen. Så Då kallar jag den här längden för D1. Och så skriver jag här då att D1 är lika med så är det roten ur X2 värdet minus X1 värdet. Då måste jag bestämma vilken av de här två punkterna som är min punkt 2 och vilken är min punkt 1. Det spelar ingen roll men jag måste vara konsekvent sen när jag går till det här andra fallet. här då. Så vi ser. Vi tar roten ur. Sådär. Egentligen spelar inte det heller någon roll men för att vara formellt korrekta så Gör vi på det sättet. Så Jag antar att det här är punkten 2 och det där är punkten 1 så blir det alltså 6 minus 1. Minus så jag skriver då 6 minus 1 minus sådär. Och det här i kvadrat. Sen är det då plus. Och där är det y2 värdet. Då är det 5 här. 5 minus y1 värdet som är 3, så 5 minus 2, 5 minus 3 i kvadrat det där är 2. Så det här då blir ju då roten ur 6 minus minus 1 minus minus blir plus så 6 plus 1 det blir 7 så det blir 7 i kvadrat. Så där plus 5 minus 3 det är 2 så det blir 2 i kvadrat så där. Så det 1 är lika med 49 plus 4. 49 plus 4 det är roten ur då 53. 49 plus 4 det är 53. Så D1 det är roten ur 53. Så att då vet jag det då. Då tittar vi på vad den nästa sidlängd är. Vi kan kalla den där för D2 då. Den sidlängden och så sen så går vi runt här då så D2 är lika med så sätter vi vad som är punkt 1 och vad som är punkt 2. Jag låter det här vara punkten 2 och det där är punkten 1. Så då blir det roten ur parentes minus 3. Minus minus 1. Det är ju då x-värdet i den där punkten. Sådär och det här i kvadrat. Plus och så sen är det y-värdet och y-värdet är minus 4 här. Så minus fyra minus tre då. Sådär. Så i kvadrat. Sådär. Okej, okay. då är vi klara så långt. Då ska vi ta roten ur där. Sådär, lika med. Och vad blir det här då? Tre. Och det där är då minus Minus, det blir plus där. Så minus 3 plus 1, det blir minus 2. Så vi får minus 2 i kvadrat där. Och där får vi plus. Och minus 4, minus 3, det blir minus 7 i kvadrat, sådär. Lika med. Eller vi kan göra så här. Vi skriver d2 på raden under. Lika med. Minus. 2 i kvadrat, det är 4. Så vi får här då roten ur 4. Plus minus 7 i kvadrat, det är 49. Så det här blir roten ur 53. Så d2 är detsamma som d1, alltså roten ur 53. Vi kan ta och ringa in det. Och så tar vi nästa då kallar vi det här för D3. Skriver jag då D3 här. Tar vi det där som punkten 2 det där som punkten 1 så blir det roten ur parentes. X-värdet där som är då 4 minus X-värdet där minus 3 och det där i kvadrat plus Y-värdet där som är minus 2 minus y-värdet där som är minus 4. Så där. Så. Och det där blir då lika med roten ur. Ska vi se här då 4 minus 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 blir plus. Så 4 plus 3 det är 7. Så här har vi 7 i kvadrat plus minus 2 Minus, minus, minus minus det plus. Så minus 2 plus 4, det är 2. Så här får jag 2 i kvadrat. Så d3 är lika med 7 i kvadrat är 49. 2 i kvadrat är 4. Eh, 49 plus 4, det är 53. Så det här blir roten ur 53. Och Än så länge så verkar jag ju ha räknat rätt. För alla ger ju samma svar. Och så säger jag den där då som D4. Så D4, den här längden därifrån till dit. Då, kör vi, då tar vi det där som punkten 2, det där som punkten 1. Roten nu. Så, så har vi det där som punkten 1, det där som punkten 2. Då är det alltså x-värdet där som är 6. 6 minus x-värdet där som är 4. Sådär. Sen har det i kvadrat plus. Så är det y-värdet här som är 5 minus y-värdet här som är minus 2. Kvadrat. Så. 6 minus 4 det är 2. Så här har vi roten ur 2 i kvadrat. Plus 5 minus, minus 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 är plus. 5 plus 2, det är 7. Så vi får 7 i kvadrat. Så d 4 är lika med 2 i kvadrat är 4. 7 i kvadrat, det är 49. 4 plus 49, det är 53. Så roten ur 53. Sådär. Så det jag har visat är alltså då att D1 är lika med D2, lika med D3 är lika med D4, lika med roten ur 53 och så sen ska vi ha någon längd här då. Och nu vet jag inte hur, vad det är för enhet så då skriver jag då längd enheter. Där. och Den här längden måste ju också vara längd enhet. Och den där måste jag sätta längd längd enhet, enhet, för Jag har inte någon. Sådär, så ska jag vara helt korrekt ute. Så ska jag sätta dit längdenhet eftersom den här D4 där, den talar om en längd mellan två stycken punkter. Så för att få fullt på provet vill jag ha de där enheten enhet Längdenhet. Så. Där. så. Okej, okay, då är vi klara med uppgiften. Jag går vidare till nästa.